från Team Underdogs. Idag är vi i en liten put and take sjö som innehåller regnbåge och öring. Så idag är vi här för att se om de är på hugget. Jag kommer köra mestadels flugfiske för att jag behöver öva på min teknik med att kasta. Och framförallt försöka hitta lite flugor som funkar den här årstiden. Vi kommer även köra bottenmete med lite powerbait och även kastflöte och släpande fluga. Men kolla in det här så får ni se hur våran dag slutar. Där och trassla nu. Kom igen. Och inte in där under. Nej. Yes. Trassel på rullen. Och fisken är på väg in under bryggan. En liten pjäs igen. Fina färger faktiskt. Han var på tre gånger innan. Så här ser han ut. Små rackarna i den här sjön. En fin färg faktiskt. Han ser ut att må väldigt bra i det här vattnet. Jag har sett betydligt mycket värre regnbågar. Därför får jag med hem. Krokad fisk får inte släppas tillbaka.
Ja. Och det är en öring till. Härligt. Sådär då. Dagen börjar lida mot sitt slut. Solen tittar snart inte fram över trädtopparna längre. Kylan börjar krypa på lite grann så jag känner att det är nog dags att börja plocka ihop snart. Det var lite kul för det har ändå levererat mycket fisk idag. Vi fick nog upp ungefär en 11 fiskar i alla fall har vi fått upp idag. 2 öringar och resten regnbågar på lite blandade beten. Så det har varit riktigt kul att jag levererar fisk idag i den här sjön. Så det har varit riktigt trevligt att komma ut. Jag har varit med om vissa regnbågssjöar där man ser fisken vaka men de hugger inte på ett enda bete. Så att, idag är man glad att det enda har levererat. Jag hoppas att du gillar de klippen som jag ändå fick ihop från den här dagen. Och jag hoppas att min teknik med flugfisket blir bättre framöver. Har ni något tips eller råd, skriv det gärna i kommentarsfältet. Tumma gärna upp klippet. Glid in på vår Instagram-sida om ni inte redan följer oss där. Prenumerera, tryck på den lilla ringklockan. Så får du upp notiser när vi lägger upp nya klipp. Men tack för att du har tittat. Skitfiske på det. Ciao!